2, 1, start 50. Höger 2 plus. Till vänster 5 minus 40. Höger 4 vid krön, nyper 120. Och sen höger 3. Över lyft 30, uppe vänster 1. 30, uppe vänster 1. 50. Vänster 4. Öppnar över lyft och nyper något. 60. Höger 4 plus. Över litet krön 80. Och håll mitt över lyft. 60, höger 5. 80. Vänster 3 minus över krön. Vänster 3 minus över krön. 40. Höger 3 minus över lyft. 50 och vänster 5 minus. 120. Förbi lada. Krön till sen höger 2 minus. Sen höger 2 minus. Trångt. I vänster 2 plus. Öppnar halvlång och nyper 30. Krön kort vänster 3 minus. Sten inner. 30 höger 3. 30 och sen vänster 3 plus över krön. Sten inner. 100. Höger 3 minus. Till vänster 3 plus som nyper. Smalt. Höger 5. 80 och håll mitt över krön. 40 höger 4 minus. Till vänster 4 minus. Till höger 5 minus. Öppnar över krön. 50 och kort vänster 5 minus. Till höger 4 plus. Förbi vägskäl. Öppnar över krön. 120. Vänster 5 minus till höger 5 minus. Över litet krön 50, höger 5 minus. 50 upp vänster 1. 50 upp vänster 1. 40. Litet krön 50. Höger 5 halv lång som nyper 4 plus 50. Vänster 4, 80, höger 5. Till vänster 6, till lyft 30 och kort. Vänster 4 plus. Till höger 3 minus över krön 60. Vänster 4 plus över krön. Till krön. I höger 4 minus som 93 sten inner. Vänster 4 plus öppnar och nyper halv lång. 40 höger 2 minus. 40. Vänster 4 minus. Varning 80 vänster 5 över lyft sten ytter halv lång. Till kort höger 5 minus. 30 och vänster 3 plus. 80. Krön i vänster 5 minus en lucka. 40 höger 5 minus. 80 höger 4 plus. Öppnar över krön och nyper 2. Trångt. Till vänster 4. Förbi vägskäl kort höger 4 plus över krön till vänster 5. 40 höger 4 plus över lyft. 60, vänster 5 minus. 40 vänster 2 minus till ytter. 40, vänster 5 minus över krön. 120 och höger 4 plus. Håll in över krön. 50, vänster 6, 60. Vänster 5 över krön. 50 och höger 3 öppnar över krön och nyper något över lyft. Till vänster 6. 40 vänster 5 minus. 50 vänster 3 plus. Krön. Och höger 5 minus 50. Höger 1 i vägskäl. 60. Höger 5 över krön. 80 vänster 6. 60. Höger 3 plus. Nyper över krön lång. Nyper över krön lång. 80. Vänster 4. Plus, nyper minus halv lång. Nyper minus halv lång. 120. Och höger 5 minus förbi mål. Lång som nyper 80. Nypera något. Bra, nu var det.